Då har vi hantverksbilar tillbaka. Nu ska vi testa den här ölen från Lakeside Brewery. Och det heter Orange Lightning. Och den är bryggd ihop med rockbandet The Chuck Norris Experience. En hazy-IPA på givetvis 6,66%. Vi öppnar. Häller upp i det här förbannat snygga glaset. Vi ska kolla förresten lite mer på burken också. Kolla, den är så jävla fräck alltså. Kolla. Snyggt va? Ska vi se, får se något snyggt här också då, hoppas vi. En riktigt härlig skumkrona hade vi där. Underbar. Mycket tropiska. Känns som sötma. Man kan inte dofta sötma, men det känns som lite mogen frukt liksom. Härligt är den. Jag dyker in. Vilken lillördag det blev nu. Underbart god hazy från Lakeside Brewery i Ulricehamn. Passa på att stödja lite extra nu. Ha det så gott.